Timmy Cruz här. Jag har just gått en hård match. Och den 1 augusti smäller igen på Trädgården. Och då är det jag mot CJP. Och CJ, jag har jäkligt stor respekt för dig. Men jag kommer göra allt för att vinna. Fartar jag där, då är jag fan snabb.